Vi har hört om två olika typer av nyhetsförmedling, TV och tidskrifter, väldigt mycket fokus på forskningsresultat. Ibland vill man ju nå ett steg längre. Man vill påverka det politiska eller man vill lyfta en allmän diskussion om viktiga frågor baserat på sin vetenskap. Och då är det nog fortsatt så att DN Debatt är dit man vill väldigt, väldigt ofta. Och vi har en rubrik, så kommer du med på DN Debatt, och Nils Öhman som är redaktör där kommer att förklara för oss, ger de handfasta tipsen. Några av er har prövat och lyckats, vet jag. Nils har arbetat i 13 år med olika funktioner på DN. Han har också arbetat på ny teknik som en annan bra kunskapskälla, och han är civilingenjör. Jag misstänker att det inte är helt vanligt med civilingenjörer i den här kommunikationsbranschen. Välkommen, Nils. Ja, det är faktiskt så att jag har utvecklat mikrovågsantenner också, men det var länge sedan. Ett lavinräddningssystem som heter Reco, om någon känner till det. Ska vi bara sätta igång de här bilderna här. Det är italienska kor i fall, men det kanske ni ser redan, några av föredragshållare. Vi. Ja, DN Debatt har ju de flesta hört talas om. Det här är löpsedlar som vi har sittande på vårt rum. Vi kommer ju ofta på löpet, som vi säger, då, på löpsedeln med artiklar på DN Debatt. Men egentligen så är det ganska konstigt. Tyckande på löpsedeln, varför har vi det? Det är lite märkligt. Är det några nyheter det? Ja. Det är faktiskt så att det här med debattartiklar som blir nyheter, det är någonting unikt svenskt. Det märker jag när jag får förslag på artiklar på så kallade op-ed-sidor som finns i många anglosaxiska, franska, tyska tidningar. Så jag kan få av någon ambassadör som har skrivit någon text som är just ett tyckande, men det är ingen nyhet. Så att när Stig Hadenius skriver Dagens Nyheters historia så skrev han så här då: den intressantaste frågan kanske dock är varför DN Debatt och liknande debattsidor i stora och små tidningar fått så stor betydelse. Någon internationell motsvarighet finns knappast, säger denna professor. Vad är hemligheten? Vad är mysteriet här? Jo, det är faktiskt så att det här är en uppfinning. Det är så att 1984 då så började Dagens Nyheter med att ha en egen sida för insända artiklar. Och redaktören då, han prioriterade inlägg med högt nyhetsvärde. Mina kollegor talade tidigare om nyheter, men det är faktiskt så att det är en debatt, det är en nyhetssida i debattens form helt enkelt. Och det kan vara politiska utspel, larmrapporter och det här som vi talade om tidigare här. Vi behöver nyheter. Har det varit ute tidigare, då är vi inte intresserade. Så är det för oss också. Det är en nyhetssida. Det måste man komma ihåg. Det räcker inte med att tycka någonting riktigt. Det finns modifikationer på det. Jag ska återkomma till det. Så att här så pekar jag också då Stig Hadenius på att vad vi vinner, det är att vi får nyheter, vi får uppmärksamhet, vi kan berätta intressanta saker i vår tidning och som påverkar och som är viktiga att komma ut med. Och skribenterna får då ett tillfälle att lägga fram sin sak, så det blir lite grann ett byte här. Och för att det här inte ska bli så abstrakt, så låt oss liksom, vi kör exempel istället så blir det lite lättare. Den här hade vi, nu har jag tagit dem, klippt dem från webben här och inte från tidningen då, att Socialdemokraterna kunde då den 2 september berättat om sitt, om ni kanske kommer ihåg det, med valmanifesten var det så att de satt och tjuvhöll båda sidorna på valmanifesten. Och vad är nyheten som vi hade i den här texten? Var det valmanifestet? Nej, det var att det skulle omfatta 40 miljarder och att det kommer idag. Det var vår nyhet. Löjligt kan tänkas, men det blev en väldigt läst och delad artikel. Och sen kom Moderaterna snabbt in med en replik på det förstås då, som vi publicerade senare. Det här är
Alltså det allra mest banala i form av en nyhet, ett nyhetsutspel. Kanske inte någonting som en forskare kan göra då. Ett annat exempel på en politisk nyhet är då ett val. Alltså när Miljöpartiet inför valet presenterar sin internationella klimatpolitik på DN Debatt. Väldigt många delningar, 4000 som har delat den här artikeln, alltså delat med sig av den på Twitter och Facebook framförallt och väldigt läst. Och sen en rad repliker som vi publicerar. Vi gör ju alltså då så att vi publicerar någonting som vi hoppas är en nyhet mer eller mindre och sen så öppnar vi för en debatt kring den. Och där har vi kanske en normal debatt för och emot. Och det är ju så att en forskare kan ju också mycket gärna komma in och skriva en replik. Det kan ju vara så att politiker påstår någonting som det inte finns något vetenskapligt stöd för. Jag skulle vilja säga att det är ganska vanligt att politiker påstår sådana saker. Och då tycker jag att det nästan är er skyldighet att säga ifrån och tycka till om det, om ni kan det här ämnet. Vi hade den här texten, svensk försvarsförmåga är den sämsta sedan 1500-talet, en oemotståndlig formulering i slutet av den här texten. Två forskare då som skriver om det svenska försvarets omdaning och vinklar upp det på det här sättet. Det här har vi då två forskare som skriver, men de har förmågan att peka på att nu är försvaret nere på så liten förmåga. Sen kan man diskutera, är det här verkligen sant? Så det de pekar på, det har ju ändå, det finns substans i påståendet, men det är att spetsa till det hela. Ytterligare en kontroversiell då text. Två gruvexperter, det har ju varit en diskussion kring hur gruvdrift i Sverige ska bedrivas. Och så har det på något sätt i den allmänna debatten blivit någon uppfattning om att det är klart att det är löjligt liten avgift på det man tar upp. Och då har vi då två experter som säger att ja, men det där är fullt rimligt. Och så för de ett resonemang i den här texten som ja, är intressant och som motsäger den rådande uppfattningen. Och det är också något intressant om man är expert och man sitter på kunskap att komma in och berätta att de har ju ingen nyhet här. De har inga nya forskningsresultat, men de har kunskap på det här området och kan säga att nu är den rådande uppfattningen i debatten, det var inte mitt fel, i debatten att det är på det här sättet, men vi menar att det är i själva verket på ett helt annat sätt. Den här, nu kommer vi till en text som kanske någon av er inte håller med om, men det är ett exempel i alla fall som vi hade i tidningen som är, det är klart att vi letar efter brett intressanta nyhetsmässiga ämnen, men här har vi då en text som blev väldigt omtalad som handlar om de här där då veterinärer hävdar att de här rapporterna om knivskurna hästar, det är inte sant helt enkelt. Det finns andra, mycket bättre förklaringar till detta. Och om man tänker då att det är en debatt normalt sett kanske ofta har politiker eller man är inne i liksom den verkliga debatten, så tycker vi att det är intressant att även kunna berätta. Det här är ju väldigt berörande. Det är klart man undrar, vad är det för galningar som håller på att skär djur? Men det verkar ju jättekonstigt. Då är det någon som kan säga att nej, men det är inte det som är förklaringen. Det finns en helt annan förklaring. Återigen då, människor med kunskap som har en annan bild än den gängse bilden. Ofta intressant. Och det kanske inte är en nyhet, utan det blir, man kan då skapa en nyhet genom att föra fram sin kunskap. Och sen så hade vi då den här som jag tror är mer närliggande. En idé faktiskt från några forskare. Om att den här skogsbrandsområdet skulle kunna bli ett naturreservat helt enkelt. Som uppenbarligen provocerade en rad repliker också då. Att det där, så där kan man inte göra. Intressant debatt också. Inte ett renodlat forskningsresultat utan en idé som man kan presentera utifrån sina kunskaper. Sen har vi också då
kontroversiella texter som den här, som ju blev i valdebatten väldigt uppmärksammad. KDs ungdomsförbundsordförande Sara Skyttedal, som med hela sin förbundsstyrelse bakom sig säger då att man måste diskutera en flyktinggräns. Och där har vi då, så att säga, med det utspelet kunnat då ha en väldigt stor debatt med 8 olika inslag ytterligare kring det. Och då ska man komma ihåg att en sån där text skulle vi aldrig ta om det inte var en sån person, så att säga. För det är där betyder det. Håller det nu på, är det så att den etablerade politikerna håller på att byta fot här? Och det är då intressant. Och sen en Uppsala anknuten, vad jag vill säga, nyhet. Den här, ännu mer speciell artikel, och skälet till att vi publicerar den där, det är att en känd och inflytelserik person som byter åsikt radikalt, det skulle vi gärna ha fler av. Där är möjligen problemet att personer byter aldrig åsikter av något skäl. Nu har jag givit er några exempel, liksom, varför tar vi, och jag då valt exempel lite grann med forskningsanknytning, bara för att vi ska komma in på ämnet lite grann. Då kan vi fråga oss då, så här, blir de här artiklarna spridda? Ja, det, löpsedlarna tyder ju på det, men man kan visa här, så här är det alltså DN.se som är ändå en stor nyhetssajt, så hade vi en artikel, så kan valhemligheten säkras i de svenska valen. Den hade vi på valsöndagen den 14 september, och det handlar om att många upplever ju att det är lite problematiskt när man ska plocka sina valsedlar, för att andra ser, då måste jag ta alla så att de inte ser vad jag röstar på. Det är ju faktiskt ett problem med valhemligheten, och där hade då statsvetare några idéer på vad man kan göra istället, till exempel som i, jag tror i Danmark så har man ett långt lakan och så får man sätta kryss på det, så det är bara en enda valsedel. Eller också skulle man, jag tror deras idé var att man skulle ha en liten skrivare i båset när man skriver ut valsedeln för att kunna lösa det här problemet. Då kan man se att vi, alltså den får ett stort genomslag också i en sån nyhetssajt som dn.se, fastän det är valtider och alltihopa. Nu träffade vi väl rätt i agendan också med den där sajten. Och jag har fått lite statistik här också från våra tekniker då, som visar att vi, här är det två olika artiklar som visar att vi får liksom det är lite mindre läsning på det här, men jag har sett andra artiklar då som vi tyvärr inte har statistiken på, där replikerna får mer läsning än huvudartikeln. Så att jag vill göra lite reklam för den här möjligheten att skriva repliker, och där kan man säga att om vi får kanske 50 förslag om dagen, och jag kan säga att jag raderar inga mejl på rubriken. Jag läser allt jag får. Och jag läser väldigt fort. Jag läser så fort så att jag kan inte skicka svaret på en gång, för då blir folk irriterade. Men vi läser faktiskt precis allting vi får, alla texter, oberoende av vad det står, om det är tråkigt i inledningen. Och det beror ju på att det kan döljas något intressant, och vi vill verkligen ha det mest intressanta. Och då är ju, om vi då får 50 om dagen, så publicerar vi bara en artikel. För vi känner ju att vårt uppdrag, det är att läsaren har inte tid. Vi väljer ut det mest intressanta idag, det är den här artikeln. Men av de 50 så kan jag gissa att 40 garanterat nästan inte är publicerbara. Så jag har 10 publicerbara som är riktigt så här, som skulle kunna vara bra. Vissa dagar skulle jag gärna ha en till. Så att myten, det är sant att det är väldigt hård konkurrens, men så hård konkurrens är det inte. Om man lyckas skriva en text som är en bra DN-debatttext, då kommer den in. Det kan jag lova. Uppfyller den våra kriterier så kommer den in. Så hård är inte konkurrensen. Det finns inte så många som har en bra nyhetsmässig debatttext så att det fyller. Det gör det inte. Vi kan ta emot fler. Repliker, då är tröskeln ännu ett snäpp ner. Där brukar vi säga att vi kör 4-5 om dagen. Vi har en tröskel där också. Vi tar inte in vad som helst. Men där kan man så här få tycka och föra fram några enklare argument i kortare texter också.
Eftersom jag då är journalist så kan jag inte heller låta bli att komma in på det här intressanta ämnet för tredje gången då. Vad är en nyhet och varför söker vi nyheter? Jag tror att jag har förklarat varför. Det är därför att människor har ont om tid. Vi måste presentera saker som de inte har hört förut. Mycket av debatten är ju ett ältande av samma argument igen. Man får in välskrivna texter som argumenterar för en ståndpunkt som vi har hört förut. Det här partiet har alltid tyckt det här. Nu skriver man en lång text om det och man undrar, vad är det för stackars människa som man måste ta upp den här texten? Vi vet redan att ni tycker det här. Det intressanta är ju det här nya. Därför att vi ska ju inte störa läsaren med sånt de redan vet. Så jag har satt ihop det här då. Alltså några lite motsatspar eller man ska kalla det. Unika nyheter har det talats om tidigare. De söker vi. Inte de spridda som redan finns. De kom för någon dag sedan. Utan vi vill vara först helt enkelt med nyheterna. Någon har formulerat som att det finns önskade nyheter och oönskade nyheter. Och att en riktig nyhet, den är av åtminstone några oönskad. Det är först då som det är. Om några blir sura eller irriterade eller tycker att det där borde ni inte skriva, då är det en riktig nyhet. Är det en sån som alla hejar på, då är det ingen riktig nyhet. Det kan man alltid diskutera, men det är ett sätt att tänka kring nyheter. Lite grann plausibel nyhet och oväntad nyhet. Plausibla nyheter, det är väl sånt där som att det pågår ett skeende och så kommer en ny händelse av samma karaktär som redan tidigare. Jo, man hade kunnat förvänta sig att Löfven skulle slänga ut Jonas Sjöstedt, kanske. Kanske man, nu är det ju så stort ändå, spännande. Så man, om ni förstår vad jag menar, någonting helt annorlunda. Där landat rymdvarelsen någonstans, det är ju verkligen en oväntad nyhet. Sen kan man säga att det här knuten till agendan och sätter agendan, där är det ju så att om man tar den texten som vi hade från statsvetarna om att det är problem med integriteten när man ska välja, så är ju den väldigt hårt knuten till precis valdagen. Det handlar om valdagen, så det är ju bra. Men ännu bättre är det ju om en artikel som får hela samhällssamtalet att handla om någonting annat. Det funkar med knuten till agendan. Det stärker saken. Nu talar vi om skogsbranden. Ja, men man skulle kunna göra så här med skogsbranden. Ja, då kopplar man det till agendan. Sätter agendan ännu bättre. Det är gult där och så är det grönt där. Och rött är inte så bra. Händelsekopplad. Det är ju, ligger någonting i nyhetens natur. Att har det hänt någonting, händer någonting just nu, så har vi lättare att göra nyheter av det. Börjar det långsamma skeenden så har vi ju traditionellt som journalister varit dåliga på det, men vi har blivit bättre på det. Saker och ting som sker långsamt, som koldioxidhalten i atmosfären till exempel, det är en väldigt långsamt stigande, men den är ju omskriven. Men det kan finnas andra sådana skeenden som kan vara intressanta. Händelser blir lite intressanta. Berör det många så är det ju mer intressant än om det berör få, men går man tillbaka till det där med hästarna, ja, det är klart det är ganska många som har hästar ändå, så det kanske inte riktigt stämmer, men ofta är det där att det ska beröra många som är intressanta. Har du stor samhällspåverkan så är det intressantare än om du har liten. Kanske något sätt att tänka. Hur kan då forskare debattera med nyhetsvinkel? Ja, man kan ju komma med nya forskningsresultat förstås. Jag tycker att det är spännande med inlägg som vederlägger aktuella missuppfattningar. Nej, en sån politik skulle inte leda till det resultatet. Eller, nej, men det stämmer ju inte det som ni påstår där borta i politiken. Eller den allmänna uppfattningen att det är så här. Det stämmer helt enkelt inte. Och det gör ju att man behöver inte vara så kopplad. Man kan använda sin kunskap för att berätta det på ett annat sätt. Men då gäller det att forma det då lite grann. Så kan det bli en nyhet att nej, men det stämmer inte. Forskningsbaserade idéer om lösningar på aktuella problem. Det är väl skogsbranden kanske. Att man ser ett samhällsproblem och så kan man spekulera i. Så här skulle man kunna lösa det. Utan att så att säga ha exakt. Det är inte resultatet som är nyheten.
man kan absolut också tänkas ibland att ha fördjupande kunskaper i ett omdebatterat område. Om ett nytt fält öppnas, man börjar diskutera ett nytt område, så kan man kanske någon gång publicera någonting som berättar. Jo, men om vi nu tar den sammanlagda skolforskningen, så säger den 1, 2, 3, 4, 5. Och det betyder att det och det och det som den och den och den säger inte håller. Ja, då behöver vi bara veta hur skriver man då en bra artikel. Och det har jag en slide som visar. Nu kan ni anteckna. En tanke i alla fall, det går att skriva på många sätt. Men om man kan göra det på ett sätt, så är det det här. Man behöver ett bra anslag. Om ni tänker på hur jag har pratat nu, vad började jag med? Jag började med ett mysterium. Varför är det så många som läser DN Debatt? Vad är förklaringen? Jag måste förklara att det var nyheter. Det är ju liksom ett bra sätt att börja. Då blir ni lite intresserade. Jag kunde ha börjat med DN Debatts organisation och förklara vem som är min chef och sen hur vi arbetar och hur vi brukar placera telefonen när det ringer. Men nu gick jag rakt in i det. Och det är ju samma sak, att texten måste börja i ett anslag. Det är ungefär som när man gör en film, att det måste komma igång på något sätt. Vad är problemet? Vad ska hända här? Vi har ju texter som är relativt långa för att vara moderna tidningar, 6400 tecken. Och det betyder att när man ska föra sin argumentation, gärna med en röd tråd, om man inte mäktar det, gärna i punktform, så ja, det är bra att köra den i punktform. Men så att säga, det är ju ändå en argumentation. Det måste hänga ihop. Det måste finnas en röd tråd. Liksom. Varför har jag de här argumenten? De måste hänga ihop. Man kan säga att genom att vi läser så många såna här texter, så är jag i alla fall väldigt känslig för bristande stringens. Så att säga, att man inte får resonemanget att hänga ihop. Så att, och vi skriver inte om själva, men vi skickar tillbaka kanske av de som vi vill publicera, så skickar vi kanske tillbaka hälften av texterna för omskrivning. Det är för dålig start. Vad vill du egentligen på slutet? Avsluta med vem som bör göra vad nu. Man borde tillsätta en utredning. Ja, kan man kanske komma undan med, men liksom sen, vad tycker du då? Jag vet att vi har haft sådana texter, men liksom man vill helst inte det. Det måste sluta i någonting. Vad ska hända nu då? Liksom, du har bara målat upp ett problem, men du har liksom ingen väg framåt. Man kan ju sluta med att allting är hopplöst. Det kanske är spännande. Och i vissa fall så kan det vara smart att lyfta ut bakgrundsfakta. Till exempel om man berör en utredning eller något forskningsprojekt eller någonting. Att man lägger några korta punkter vid sidan av. Om man har grafik som kan tydliggöra ett diagram eller någonting, så är det bra att vi får ett underlag. Så det där är egentligen, svårare än så är det inte. Konstigt nog så uppfyller det inte alla, långt ifrån alla det där. Men det går att skriva på andra sätt förstås också. Men det där är en formel som man kan prova. Har man en bra artikelidé, så det är klart att det enklaste är bara att skriva och så skickar man till oss. Men det går bra att ringa också. Vi svarar i telefon. Vi har ingen telefonsvarare, men vi svarar när vi är där. Vi är ofta där. Det går att mejla frågor också. Så att, men man behöver ändå ha tänkt igenom vad det är man vill berätta. Inte bara jag har något sånt här, utan försök komma en bit själv på väg. Men hör sen gärna av er, så kan vi ge feedback. Man kan skicka en text och vi ber om en omarbetning också. Så vi jobbar gärna med texterna. Vet jag inte hur ligger till tidsmässigt? 2 minuter kvar? Ja, knappt. Jag är chef och redaktör också. Anders Båling, biträdande redaktör. Där är vårt telefonnummer, vår e-post. Vår Twitter är förmodligen Media Sveriges största antal följare. 97 400 var det när jag kollade senast. Där skickar vi ut länkar då på debattartiklar och repliker. Vi har en webbsajt, eller en avdelning i DNSC där man kan följa inlägg och repliker. Sen har vi faktiskt numera en redaktörsblogg också, och där finns det
det jag nu har pratat om i mer i detalj och checklistor och punkter och så vidare. Så att vill ni skriva så gå gärna in och titta där. Men det går bra att ringa också om man inte orkar läsa allt som står där. Ja, detta om detta. Allt är glasklart. Tack så jättemycket. Det var oerhört intressant och givande. Jag tyckte jag såg någonting fladdra förbi det här att ha med sig ett känt namn. Om någon av våra forskare vill skriva att köttätande räddar klimatet, det vore ju lite anmärkningsvärt. Så om man då heter Nils Larsson och får med sig Maria Wetterstrand, hjälper det? Eller räcker det med Nils Larsson? Ja, man kan säga att det måste ju vara, de som skriver under bör ju vara relevanta. Jag tror att jag har tagit någon gång ett exempel att om alla överläkare på Karolinska skulle skriva under, då blir det något speciellt. Liksom, okej, nu verkar det som att sjukhusledningen har inte förtroende längre här för någonting, om det skulle vara så. Men har man en lång lista på undertecknare, det kan styrka ibland, men kändisar är jag själv rätt allergisk mot, för jag tycker det är irrelevant så att säga. Nu kanske lite torr och tråkig då, men de måste ha liksom någon relevans i så fall. Maria Wetterstrand i ett sånt fall, ja, kanske. Men det är inte säkert. Alltså, jag tycker nog att det är väl så intressant. Har man en välskriven, välargumenterad artikel så kan det mycket väl stå för sig själv. Och det låter uppmuntrande för universitet att du tänker och tycker på det sättet. Nu har vi plats för ett par frågor innan kaffet. Ja. Anneli Vara, Uppsala universitet. Repliker. Du uppmuntrar forskare att skriva repliker. Hur snabbt behöver de komma in med replikerna? Ja, det är en bra fråga. Vi har ett fönster på ungefär 5 dagar. Och det är jättebra om man skriver samma dag. Det är 3000 tecken, så det är inte jättelång text. Eller dagen därpå. Därför att på något sätt så den lever ju inte så länge liksom i medvetandet. Men samma dag eller dagen därefter är det allra bästa. Mm-hmm. Fråga där borta. Ja, Mattias Lantz, Uppsala universitet. Du hade flera artiklar med man såg hur många kommentarer det var. Det var någon som hade 17 000. Delningar, det är inte kommentarer. Ja, det var delningar, förlåt. Mm-hmm. Det är Twitter och Facebook. Okay. Ja. Hur betraktar du kommentarsfält i tidningar? Liksom, vad fyller de för syfte för dig eller för läsaren? Jag vet faktiskt inte. Det är klart, jag läser dem inte själv, det kan jag säga. Inte kommentarer. För mig är delningar ett tecken på ett slags engagemang. När vi tittar på det, då tittar vi dels på läsning och så tittar vi på delning. Och så kan man också se att vissa artiklar drar mycket på Twitter och där finns ju så att säga de chattrande klasserna, journalister och mediemänniskor och sådana. Och på Facebook finns vanliga människor, eller det är ju mer tvärsnitt av befolkningen. Kommentarer är ju en speciell grupp människor som tycker det är kul att skriva kommentarer där. Jag uppfattar det mer att det är någonting, en grupp människor som gillar att skriva kommentarer som skriver till varandra. Ibland, jag är själv inne på sådana sajter där kommentarerna kan vara otroligt intressanta. Men det är ju mer smalare sajter då som jag tycker de kan tillföra någonting. Det är ju tyvärr så att det lätt spårar ur sådana samtal. Då. Men ibland är det smala faktiskt, det kan de ju vara väldigt, väldigt intressanta. Kan ju vara det kring någon speciell artikel också. Men jag följer dem inte så mycket själv. Så. Det finns plats för någon fråga till. Det har lite att göra med... Där hade vi en från media till media. Jag behöver inte ta till... Det var en svar på dig där, hur vi har gjort på UNT när det gäller kommentarer just, så hade vi mycket kommentarer och det var inget vidare och det var för att vi efterhand modererades. De gick ut först och så kollade man efterhand och det var ju jättedumt för då kunde det ju ligga ute ganska knasiga grejer under lång tid. Så vi ändrade på det där till förhandsmoderering och att man var tvungen att ha inlogg. Och dessutom så valde vi bort nästan alla artiklar för att vi inte ville ha dokiga diskussioner och idag har vi nästan inga kommentarer. Och jag tror inte någon saknar det, om jag ska vara helt ärlig. Nej. Alltså, man saknar ju interaktioner med läsarna. Men problemen var för stora. Så har vi löst det. Och jag tror många har löst det som oss. Det är svårt att få till en bra diskussion. Men alla som har någon gång deltagit i en sajt, som smalare sajter, där det kan finnas
fackmänniskor av olika som möter varandra och delar, alltså där man delar kanske ett intresse eller några kunskaper, där kan det ju bli väldigt, väldigt bra. Och det är väl det man egentligen söker, kan man få igång en sån diskussion. Men det har ju, erfarenheten är väl tyvärr dålig av det. Så att. Stort tack. Så här långt, tack Nils. Och det finns ju möjlighet att prata både med varann och med journalisterna som är här nu under kaffepausen. Vi väntade på att kaffemuggar skulle komma, men jag tror de är på plats nu också. Och något sött och gott till kaffet dessutom. Så vi bryter för kaffepaus. Kaffet är alldeles här utanför till höger. Och där finns också toaletter om man behöver det. Och så samlas vi igen så att vi kan köra igång klockan 3.